Ja, hej där. Välkomna upp hit på berget ska ni vara. Ja, och det är ju verkligen en traditionstyngd plats det här i någon mening. Det här är ju ett ställe som jag besöker en gång om året. Camping on the Edge. Och det är ju lite passande då, för jag är ju lite av en traditionalist så att säga. Mm. Och ensam on the edge. Ni har säkert iakttagit att jag har ju inte min hund, Zingo, med mig. Och det är så att han orkar helt enkelt inte längre. Därför att det är en väldigt gammal hund det här. Och det är lite strapatsrikt att ta sig upp på det här berget. Så han får vara hemma idag istället. Jag hoppas att han kan vara med mig under mitt nästa sommaräventyr ute i skogen då. Men det får ju bli lite kortare sträckor att gå och så då. Så det är bättre för Zingo att han får hålla sig hemma och leva lite av en pensionärstillvaro. Det finns ju en sån även i hundarnas värld så att säga. Att han får röra sig lite lugnt i trädgården och sådär. Men hur som helst, det är ett väldigt trevligt ställe där. Uppe på berget. Väldigt mysigt och bedövande vackert. Verkligen. Så jag har tagit med mig lite ätbart och jag ska göra en liten enklare sommartallrik och så. Så jag ska dra igång det. Det var inte alls tokigt det här, det kan jag lova. Riktigt trevlig med sån här lite lättare sommarmat när man är ute så här i skogen. Ja. Och medan jag fortsätter att njuta av min anrättning så tänkte jag att ni ska få ta del av lite bilder på ett annat projekt här på kanalen. Och det handlar om fältkamin, 3 kronor. Så ni ska få ta del av några korta glimtar från det här projektet, 3 kronor. Thank you.
Ja, då har jag fått i mig min lilla sommartallrik. Och återigen, det var ju jättegott det där, verkligen. Jag ser att min eld börjar falna. Och det är rent utav slockna när jag tittar närmare här. Från min lilla firebox här. Och som sagt var, ni fick ju ta del av några bilder i alla fall på den nya kaminen. 3 kronor. Och jag kan i förbifarten nämna att jag har kört fast lite grann när det gäller det här bygget. För jag har inte fått tag i lämpliga gångjärn till kaminluckan. För det handlar om ett lite mer delikat bygge det här. Och det är väldigt viktigt att måtten blir ganska exakta på gångjärnen. Och sen ska även gångjärnens estetik sammanfalla med kaminens övriga utseende då. Så det kan vara lite knepigt det där. Men givetvis kommer jag återkomma om kaminen 3 kronor längre fram. När den står färdig. Det kan vara trevligt. Mm. Och det handlar verkligen om ett kaminbygge som är helt i min stil. Det kan jag lova. Mm. Ja, jag kan berätta följande. Att det börjar bli läge för mig att knyta ihop påsen här uppe på berget. För som jag tidigare berättade så har jag lämnat min hund hemma. Och då vill jag hålla den naturen lite kortare. Han blev ju såklart lite ledsen när han inte fick följa med mig. För det här handlar om en hund som alltid är med mig på de här turerna. Och det vet ju inte minst ni som har följt min kanal. Att han är ju alltid med mig när jag är ute i skogen och så. Och det handlar ju också om en hund som, ja, inte uppskattar att vara själv allt för länge i alla fall. Så är det. Jag ska börja plocka ihop här och se till att jag kommer iväg. Så blir det en glad hund som möter mig när jag kommer hem sen, det kan jag lova. Ja, och sist men inte minst en stort tack till er för att ni var med mig här uppe på berget såklart. Och du kommer mer från kanalen lite längre fram. Ja. Ha det fint. Hej så länge.